Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Roums maskin, vi tar hand om era fastigheter. O'Learys Karlstad Eventcenter, premiär den 15 september. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt Sport, och idag befinner vi oss i en loge på Löfbergs Arena och ska prata med Färjestads, jag vet inte om jag ska säga, sportchef eller general manager, Peter Jakobsson, välkommen. Stort tack, stort tack. Föredrar du manager eller sportchef? Jag föredrar... Det låter lite häftigare manager. Det låter lite mer kostym general manager, så att jag får nog tycka att jag, när jag sitter här i kortbyxor, kallar mig sportchef. Alla tänker att det är alltid sportchefen som bygger laget. Jo, det är ju så. General manager har väl en viss roll också när det kommer till lagbygge, men det är ju sportchefens roll då. Och just nu har vi ju Stefan Larsson som är tillförordnad general manager då. Så att sen får vi se hur det ser ut i framtiden. Sommaren, vad var det? Varm. Otroligt varm. Idag var väl nästan första dagen man steg upp och det bara var 20 grader. Så att, därför är det extra skönt att komma in i vårt kära Löfbergs här och känna doften av is. Så att, det är skönt. Det kunde ha blivit en brutalt tuff sommar för det här, men bollarna ramlade på rätt ställe. Wikström blev kvar där den 15 juni och då kunde du helt plötsligt tänka att nu kan jag vara hemma på Gotland. Jo, det var ju en jätteviktig pusselbit såklart, och det var ända in på småtimmarna. Så att jag satt faktiskt i telefon mellan 10 och 5 över 12 med hans agent där och dribblade lite fram och tillbaka. Så att Wikström hade möjlighet att spela i NHL, så att, men valde att vara kvar i Färjestad, vilket vi är otroligt tacksamma för att han är en viktig kugge i vårt lag och ja, såklart en av de absolut bästa backarna i SHL. Jag ska komma in på lag lite senare här, men din bakgrund, gotlänning här, jag tittade, du är född i Södertälje, men du har moderklubb Visby. Ja, född i Södertälje. Mor och far var uppe och jobbade ett år där i Södertälje. Så att, sen kom jag hem till Gotland som ja, knappt ett åring då. Och sen var det fotboll och hockey på Gotland och startade upp i Visby AIK som det då hette på den tiden. Så att, fram till hockeygymnasiet, då var det Västerås, och sen har det varit en liten repa runt Sverige och utomlands i hockeyn. Vi kommer till Visby, hur stora hockeyn det är. Du var ju med i TV-pucken och där fick ni alltid kämpa. Där fick vi alltid kämpa och där får man fortfarande kämpa. Men jag tror faktiskt vi råkar vinna någon match. Jag tror vi slår Örebro något år, men ofta får man ju som gotlänning ganska tuffa matcher mot fastlänningarna. Så att, det blir tufft. Du hamnar ju där sen då i Västerås. Det var regelrätt värvning, eller kände du det? Hur gick det till? Ja, jag kom faktiskt med i pojklandslaget när jag spelade hemma på Gotland där i Roma IF som det hette då. Och sen så sökte vi, jag och en kompis, till olika hockeygymnasium, kom in till Västerås. Vi hade kompisar som hade sökt till Skellefteå, men det var lite långt bort tyckte vi då, så att vi hamnade i Västerås, vilket var ett fantastiskt bra drag, för att vi under de åren där så spelade vi, jag tror det var 4 SM-finaler, både J18 och J20, så att vi hade ett grymt lag med Tommy Salo och Niklas Lidström och några till i spetsen. Ja, du kom in i ett jäkligt rätt, för det var ju Vik Hockey i storhetstid. Du fick vara med på att utvecklas i lag med de här killarna då, lira med Niklas Lidström till exempel. Jo, Niklas Lidström, Peter Popovic och ja, några stycken till. Så att jag tror vi var 10-12 landslagsspelare där ett tag i både födda 70 och 71 då. Så att vi var starka. Det var vi. Det var väl precis innan Modo tog över med sina 73 år med Peter Forsberg i spetsen då. Så att Västerås var en bra tid och jag tror vi vann elitserien som det då hette 92-93 med ett riktigt, riktigt bra lag. Bland annat Sergej Fokin i laget. Så att, du är ett steg före mig hela tiden, för det börjar det en del av Färjestads historia. Där med det, du träffar Fokin där och ja... Ja, jag fick... Och då en ryss som la passningarna på bladet ifrån en annan skola. En ryss som la passningarna på bladet, en ryss som var stenhård,
en ryss som inte ville lära sig svenska. Så att han tyckte att eftersom vi spelar ihop, han och jag, så skulle jag lära mig ryska. Så att det gick väl så där. Men Fucken, en fantastisk hockeyspelare, en fantastisk människa. Så att som man ännu träffar, jag såg han senast igår här i arenan. Så att det är en härlig människa, mycket minne med Fucken. Mm, sen var det ju Färjestad och Karlstad. Hur gick den affären till? Jag var faktiskt en säsong nere i Tingsryd efter Västerås och hade väl egentligen ett tvåårskontrakt med Tingsryd och fick börja om. Jag hade kört fast lite i Västerås. Ja, då hade nog J20 matcher i Västerås, ja, några matcher i Surahammar och lite sådär. Precis, så att vi hade en kanadensisk tränare där, Randy Edmonds, som placerade mig i Surahammar, Lasse Ivarsson i Surahammar och lite sådär. Så att det passade rätt bra att åka till Tingsryd. Få spela lite mer, ha en större roll, spela allsvenskan, Brynäs, Södertälje var allsvenskan. Och efter en säsong där så ringde dåvarande sportchefen Håkan Loob, som hade gjort sin sista säsong då, och frågade om jag ville komma till Färjestad och spela hockey. Så att jag satt väl på tåget en kvart efter det samtalet, så att det var ju inte så mycket att bråka om. Nej, åren i Färjestad här då, du fick ju vara med om ett riktigt lyft här för hockeyn igen, för Färjestad hade ju inte vunnit sedan 88 i det läget, och Färjestad kanske hade haft lite besparingar, inte satsat lika hårt på laget som man har gjort tidigare, men då var man på väg in tillbaka igen. Jo, och vi började väl inte så himla starkt under det första året, utan vi hade väl några amerikanare som fick gå och någon finne som fick gå, men det ramlade på plats väldigt mycket, och Thomas Rodin, Greger Artursson, Peter Nordström, ja, Jörgen Jönsson, Arvidsson och så vidare. Den tidiga 70-generationen som var loket i verksamheten då under många år. Som var ett otroligt lok, slog väl igenom, och vi var ju inte purunga, vi var 25-26 år. Mamma stort Färjestad-hjärta. Stort Färjestad-hjärta, hade otroligt mycket roligt på isen och utanför isen. Familjer och många fick barn och liksom i samma åldrar umgicks. Så det var faktiskt en stor familj då. Så det var jättehäftigt att få vara med och vinna hemma 97 mot Luleå. Mm. Och fick du också ett besked sen några år senare av samma Håkan Loob. Det är klart, när man är uppfödd som du är på Gotland så är Håkan Loob kanske idolen för de flesta där. Och då var det tvungen att gå andra vägen istället. Ja, såklart kanske ett av de absolut tuffaste besluten jag har fått så här i hela mitt liv. Cykla hit och hade möte med Håkan och få beskedet att du får tyvärr inte ett nytt kontrakt. Vi kommer ta hem Henrik Renberg från New Jersey som en liten annan spelstil. Så att hem till familjen, tala om det med gråten i halsen och veta att man ska flytta om en månad då, och inte veta vart man ska flytta. En nyfödd dotter, och vi hade akklimatiserat oss väldigt väl här i Karlstad och trivdes otroligt bra. Så att det är tufft besked. Men det här du har fått varit med om, det ger dig ju en mycket idag också. Du vet ju, du har ju varit med själv i situationerna när det... Ja, absolut. Och för det är inte bara dig det drabbar, utan det drabbar runt också. Fler människor, det gör det ju. Därför är det ju extra tungt att ge sådana besked som jag kanske gjorde då till ett par stycken efter den här säsongen. Som ja, några trotjänare, exempelvis en sån som Linus Persson då, som är väldigt omtyckt i laget, runt laget, bland publiksponsorer. Så att det är ju inte mot Linus, utan det är ju att vi vill bli bättre, vi vill vinna, vi vill stå på torget. Så att det är en tuff bransch, men alla som ger sig in i den vet ju hur det fungerar. Sen så var det Malmö då, det måste ju varit kul att få pröva Malmö där, för det har ju alltid varit mycket snack. Jag kommer ihåg när Percy var här första gången, där påstod en privatjet, och Daniel Rydmark, gamla Färjestad, ja, vinner med 1-0 här och han går som en kung här, och du får komma ner dit och testa den delen av Sverige också. Jo, det var lite speciellt faktiskt, och för min del var det ett bra steg, för att här i Karlstad tog alla hand om varandra, det var som en familj som jag sa. Malmö var lite mer, vad ska vi säga, utspritt. Att, ja, man borde inte spela lite grann utan Höllviken. Så blir det. Ja. Man hade inte riktigt den möjligheten att umgås på samma sätt. Och lite mer att man var individualister kanske. Tänkte lite mer på sig själv just då. Vi hade ett riktigt spännande lag där också då, med Thomas Sandström och några till i spetsen. Men fick inte till det riktigt. Men på den vägen som jag tog innan jag stack utomlands, så var det nyttigt att få vara i Malmö innan jag åkte utomlands. Det ska jag nog erkänna. För det var Tyskland, sen Hannover Scorpions,
par år där, och du var ju även i Österrike och sammanfattar de åren då? Ja, men i Tyskland fantastiskt spännande. Vi var 6, 7, 8 svenskar varje år. Bodde bra, barnen gick på kindergarten, ganska mycket fritid, så att jag trivdes otroligt bra i Tyskland, det gjorde jag. Sen fick jag avsluta sista året i Salzburg tillsammans med Greger Artursson. Salzburg är en fantastiskt fin stad och Österrike ett otroligt fint land. Så att jag är glad att jag fick möjligheten att vara iväg utomlands ett par år och spela hockey faktiskt. Så att det känns fantastiskt i efterhand. Det är gott att addera det till det andra då, men sen avslutar du ändå hemma i Visbys lag där med en del matcher också. Jag såg där mer än en poäng per match där en av säsongerna där, och nu är det ju inte mer än 10-15 matcher, nej. Men ändå du fick komma in och på en annan nivå än på en annan nivå, och det var väl egentligen inte meningen, och hade inte tränat för det, men jag fick in en fot på ett företag, och då var det hockeyn som hjälpte mig, så då hjälpte jag till och fick spela ett par matcher då, och var faktiskt med när Visby Roma gick upp till division 1, vilket jag var jätteglad för. Så det var faktiskt skoj, och de har ju etablerat sig och gjort det väldigt bra i division 1 och krigar om en plats i kvalserien varje år och försöker ta sig uppåt då, till allsvenskan. Så att, det har varit några matcher där hemma. Men där avrundar du den aktiva karriären här, ja. Och men efter detta så har man ju sett dig ändå med jämna mellanrum här hela tiden då, va? Genom ditt jobb. Du jobbar med försäkringar och spelare och så, va? Jag jobbar med försäkringar och pensioner. Hjälpte kontorspersonal, sponsorer, dock är spelarna, för de har ett annat avtal. Så att jag har varit väldigt mycket i Karlstad och hållit kontakten. Bodde hemma hos Magnus Arvidsson ett par år för grabben gick på Peter Ottossons hockeyskola i Forshaga, som det då hette. Och sen var han med här ett par år på hockeyskolan, och jag var även ledare här på hockeyskolan under ett par år. Så att Karlstad har varit... Kärleken till Karlstad har bestått under alla år, så att det är jag glad och tacksam för. Så att det är härligt. Mm. Ja, du var ju här i korridorerna före match och allting. Jag fick möjlighet att få med dig i radion många gånger, tack för det. Men vi säger 10 år sedan, hade du tanken att jag kommer kanske att bli, eller att du skulle kunna bli sportchef för det här? Nej. För det är ju en oerhört viktig och utsatt position. Absolut, det är det verkligen. Och du får uppifrån och du får nerifrån. Ja, och du får från sidan och du får överallt ifrån. Tips, tankar, idéer. Men nej, det hade jag absolut inte för 10 år sedan. Men när jag hade jobbat med pension och försäkring och fått vara i närheten av Färjestad BK, så kanske tanken kom att börja arbeta med hockey inom någon sektion, om det var agent eller scout eller det kände jag att hockeyn kom närmare och närmare. Så att sen sportchef i Färjestad, nej, det hade jag inte tänkt tanken. Så att det vart jag väl lite glad och förvånade den chansen dök upp. Mm. Så du åkte runt med din grabb på olika ställen när han har varit med och spela, och du har varit här, och du hade ju ett kontaktnät som var, du har pratat mycket hockeynördar genom åren. Ja, absolut. Och jag såg ju någonstans 100-150 matcher per år innan, när jag jobbade med det andra jobbet, då, både A-laget och juniorhockeyn och allting. Och såklart har jag följt med Carl när han har varit både i Kanada, i Finland, Tjeckien och överallt. Så att jag har fått lära känna agenterna, scouterna och de människorna. Det är en förutsättning alltså för att klara det jobbet du har. Ja, såklart. Och idag har det blivit väldigt mycket agenter. Så att, jag vet inte, för 20 år sedan kanske de var 10 stycken. Idag är det väl 50, 60, 70 bara i Sverige. De ska sälja in spelare på det. De ska sälja in sina spelare till oss sportchefer och så. Då. Så att, det är en förutsättning att man har en bra dialog med gänget runt. Och där känner jag mig såklart mycket, mycket mer hemma i hockeyns värld. Försäkringar hade jag, det var ju nyare och färskare. Det var jag, även om jag hade hållit på i 10 år. Men hockeyn är ju sen barnsben, så det är lite annorlunda. Fick du lite förvarning om att detta kunde hända, eller kom frågan rätt av? Så du kanske till och med kommer ihåg vart du satt när du fick frågan? Nej, jag fick egentligen höra ett rykte om att mitt namn nämndes här uppe på kontoret. Så att jag hade ju kontakt med vissa av dem ändå, så att jag ringde och frågade egentligen vad är det som händer. Jag har hört rykten om att mitt namn nämns som runt ditt, så att då ville Stefan träffa mig
Så vi träffades här en söndag. Kände ni varandra någonting för? Ja, det gjorde vi. Så att jag kände Stefan en del innan. Och ja, jag har ju gått så otroligt mycket på kontoret där, så jag kände väl nästan att, nästan som du sa, gått som en anställd redan tidigare. Det har jag gjort. Så att, men när Stefan då presenterade vad som var på gång och hur det skulle se ut, och då var det ju, ja, då reste sig håret på armarna. Så då, det var det på mig också. Ja, så att då, ja, då, det var nästan så att det var en tår i ögat också, för när jag ringde hem och berättade för min fru, hon undrade hur ska du lösa det då? Du bor ju på Gotland. Så att, ja, det har jag inte riktigt funderat på, men jag har nog sagt ja. Mm. Men han går ju lite förutsättningar här. Håkan Lob var med på tåget som lite mentor kanske och lite dörröppnare. Ja, såklart har vi Håkan lagt sitt vitt. Det fanns lite mjuka runt där. Ja, fanns lite grann. Såklart. Och hade, nu känner jag Håkan väldigt väl sedan väldigt länge. Och hade inte Håkan kanske sagt att det var okej någonstans, så hade det väl kanske varit svårt. Så att sen är det väl en grupp till som ska ta det beslutet, såklart, med Stefan i spetsen. Men det är klart att jag har använt Håkan under det här året också som ett bollplank, och han har hjälpt mig i vissa situationer. Och det skulle vara dumt annars när han har hållit på så länge och varit så framgångsrik. Så att jag är glad att Håkan finns ett stenkast bort. Vi pratar ledarstiler, vi gjorde det lite grann förut här, du och jag, och det förändras ju hela tiden, ungdomarna är annorlunda, folk växer upp annorlunda. Hur tänkte du det? För att om vi tittar långt bak i tiden, vi tittar på ryssarna, vi tittar på Tishonov, det var näven som var lagen, och det kan ju kanske ha varit ganska tufft här förut också, men du har tänkte du någonting när du klev in i det här, hur du skulle hantera den biten? Ja, men jag tänkte väl egentligen lite som jag kanske ville bli behandlad utav tränare och ledare, och försöka implementera det då. Och det är väl kanske att man diskuterar och pratar. Det ska vara krav, absolut. Men det kanske inte behöver höja rösten och skälla och stå och gapa och skrika, utan se alla. Se till att man ser både den, om det är från materialare till naprapat till spelare 1 till 25, så att alla får vara med och bygga ett gäng, så att alla är lika viktiga och lika mycket värda. Så att det, och det tycker jag att vi är på väg att få till på ett bra sätt. Så att, lite mjukare kanske. Och sen när man kommer in som ny, så får man väl, vad ska jag säga, finna sig lite i och lära känna hur det känns. Så att nu kanske jag har varit med i alla fall ett år, så nu ska jag vrida lite på det där. Jag brukar prata om det här med luft i omklädningsrummet, hur luften är i omklädningsrummet, och vi har ju sett många lag som har satsat jättehårt på spelare, vi såg Frölunda många år. Luften var inte bra, miljön blir inte riktigt bra då, och det här är ju någonting som jag förstår du har tänkt på ett annat sätt kanske än lite grann än tidigare, i och med att du är yngre. Jo, men såklart, och jag känner ju att vi är på god väg att hamna där. Vi, Färjestad har ju en tradition av, och det är ju några amerikaner och kanadensare som har lyckats, men inte alla. Och jag ser ju hellre nu i början att man kanske satsar på spelare man vet gör det ganska bra i andra föreningar, exempelvis Linus Johansson som bar Djurgården där på slutet, Jesper Olofsson var otroligt bra mot oss här i slutet, så att jag i alla fall till en början satsa hellre på lite, istället för okända kort kanske som man tar in utifrån på ett annat sätt som man inte har sett lika mycket. Nej, och det här att inte spelarna kommer in förrän på hösten, och det finns ju sådana bitar i det här också. Men om vi går på Penneborn här nu då, det var ju också en rysare när den kom, för att och vara träna Färjestad BK då, det är ett av de tyngsta hockeyjobben du har här, och då det går inte att komma därifrån och gå in i det här själv utan att ha ett jättestöd från det, jättestöd från Stefan, jättestöd från alla runt. Nej, och det hade verkligen Johan. Jag har ju förmånen att lärt känna Johan ett par år tidigare när man tränar för, ja, både U16 och sen när han var assisterande här i A-laget. Och Johan är en fantastisk människa och jobbar med ett ledarskap som också är ganska mjukt, ska jag inte säga, men behagligt för spelarna, och diskutera, och spelarna får vara med och ta mycket ansvar och sådana saker. Och det tror jag att spelarna och gruppen växer utav. Så att Johan tillsammans med Ante och Gerion
Och masken har gjort det fantastiskt bra. Så att jag är tacksam att vi har kvar samma besättning på tränarstaben i år. Och jag tror att Johan växer ännu ytterligare eftersom det var hans första år också. Så att Johan kommer växa till sig till en fantastiskt fin ledare i Färjestad BK. Mm. Och då skapar du ditt första lag då, tillsammans med Håkan en del här då. Men det som jag kände under året, det var ju det att som inte hade skett tidigare kanske, att killarna kom hit och blev lite bättre. Absolut. Det är ju där det måste hamna, och det har ju med luften i organisationen att göra lite grann, att det ska vara behagligt. Jo, det har vi väl sett exempel på tidigare, som du säger, att det inte har varit så. Och det är en förutsättning nästan för att få hit människor. Nu var det många som såg hur Micke Lindqvist lyckades förra året, och det är klart, det är lättare för mig när jag ringer upp och vill värva Axel Ottosson från Björklöven eller Jesper Olofsson från Skellefteå, när de ser att det får en sån ett sånt uppsving. Så var det ju inte ett tag egentligen. Nej. Det där går ju lite grann i cyklar. En del vill lite Modo då, när det var Nivi Mata fram, och det har ju varit lite olika klubbar. Men det kom du över lite grann med tanke på det här. Det hjälpte det den säsongen som var då, med att många utvecklade sig. Absolut. Det är annorlunda när du ringer nu. Mycket annorlunda, för att de såg att det släpptes fram och de lyckades. Och sen spelade vi otroligt positiv ishockey, och det vill ju killarna göra. De vill ju åka skridskor, de vill lägga pucken, de vill, och att man ska få våga. Så att det var mycket, mycket positivt när man pratade med folk, att människor vill till Karlstad spela hockey. Plus publiktrycket, såklart. Men ni skulle bygga vidare då på det som hade varit här då, med att ni skulle börja med den här nya typen av ishockey, som Leif var den första. Absolut. Man. Och det kanske var bra att Leif var först med det, för han, Leif är stenhård, så att han grejer att stå i blåsten på det sättet. Då. Absolut. Så att han plogade lite grann till början, och sen så gick ni in och utveckla det här. Leif plågade mycket. Ja. För det var ju det året egentligen när Johan Pennerborn var assisterande. Det var då de började ändra spelet. Och det var ju det som egentligen Johan tog vidare och utvecklade lite till. Sen behöver vi utveckla. Vi ska fortsätta att spela en roll i hockey och vara offensiva. Men vi måste ju tajta till det och bli lite tajtare defensivt. Så är det bara. Vi får inte släppa in lika mycket mål. Det är jätteenkelt. Men det var det som också var grejen. Det var ju nästan omöjligt att vara målvakt i Färjestad, för det var ju mycket chanser framåt och mycket chanser bakåt under hösten här. Men trots allt, så ni plockade ju med de poängerna, så det var aldrig någon krisflagga upp eller någonting sånt. Nej, det var det inte. Men några matcher där känner jag väl att om det var Skellefteå borta och HV borta, vi leder med något eller ett par mål på sluttampen, då måste vi kunna dra ner, backa hem och stänga. Som Färjestad har alltid varit bra på förr. Så att där måste vi lära oss. Men det är klart, då var vi inne i den här spiralen. Det gick ganska bra. Vi gjorde mycket mål och så flyter det bara på. Men där gäller det att någon ställer sig upp och säger, bra, nu räcker det. Vi behöver inte göra mer. Nu låser vi. Nu stänger vi. Mm. Sen var det ju några matcher som ni i princip ni skänkte bort dem nästan under hösten. Där det var några i Norrland där. Men på något vis ändå gick ni och satte sen och pratade att lugn i båten här. Vi får inte lämna det här på något. Och ingenting utåt heller, att ni var oroliga för den här biten. Nej, det är klart, det var tråkigt. Det var en process. Ja, men så är det ju. När vi förlorade de där matcherna kring december, januari. Men det är klart, då var det ju ganska mycket folk borta, tunga pjäser borta, och det blir ju jobbigt, och man får slita hårt på vissa, och då gör det ju lite ont på dem också. Så att där är väl en sak som vi också tittar på när vi har byggt laget, att vi vill vara lite bredare, så att vi kanske inte behöver ha forward som ligger på 22 minuter, utan dra ner dem till 17-18, så kanske du kan hålla lite längre då. Så att det är väl en målsättning att vi ska bli lite jämnare på istiden. Hur är det som sportchef då, när ni hade den här tunga perioden december, lite bit in i januari? Ringer telefonen mer, eller blir det mer samtal mellan er? Mycket samtal. Mycket samtal för att vända på trenden, såklart. Och du erbjuds nya spelare? Erbjuds nya spelare. Det kommer mejl från många människor och som tycker att vi ska göra si och så, och han ska inte spela och den ska tas bort och bla bla. Vi ska ta ut lagar där någonstans. Ja, så men det får jag väl i stort sett ganska ofta. Men jag tror det är viktigt att man inte svävar iväg när det går bra, och jag tror inte att man ska väl inte gräva ner sig när det går för tungt heller, utan det gäller att hitta en balans där mitt i, och det tycker jag att jag ändå gjorde förra året, det tycker jag. Sen blev det väl aldrig några sådana här värvningar som det blev tidigare, panikvärvningar som gjorde att de här killarna ska vi
förmodligen bara ha använda två månader här så vi kan ladda om igen, utan det vart ju Ivarsson ett exempel där, som är man spelare som ni vill ha över tid. Ivarsson var ju ett det är ju lätt annars att man tar in några stycken för att klara situationen va. Ivarsson är ett jättefint exempel tycker jag. Vi tittar på han där i Pantern och han kom in och stämde i bäcken och kanske delade ut den tuffaste tacklingen i alla fall i den här arenan under året då. Så att Ivarsson ska bli spännande att följa. Sen hade vi väl någon där som jag får ta på mig idag, men det gör jag med till exempel Ibor Hudacek. Han var här för att han skulle... Det var en sån här snabb lösning. Ja, han skulle vara här för att hjälpa oss när Lindqvist var skadad. Och hade ju möjligheten. Dick serverade väl han en 3-4 öppna mål de första matcherna, så att han kunde ha gjort ett par mål där, men fick inte riktigt till det. Så ja, gick det som det gick då, så att, med avstängningen där, så att, då blev det som det blev. Mm, var naturligtvis ett obekvämt beslut, men ni var totalt överens. Ja. Vi måste vända ur det här. Ja, absolut. Och det, han är klar där. Ja, så var det liksom. Och vi tyckte väl att vi, ja, skulle han gå då och vara avstängd de här fem matcherna, och då var det inte så himla mycket kvar eventuellt, och då kände vi väl... Vi tar den smällen, det gjorde vi. Så att det var, och det var rätt beslut. Mm. Och då var du redan inne lite grann på den här nya, eller det är ju en process hela tiden för att förstärka laget och det bästa laget som möjligt. Nu är det ju, kan vi säga, år två här nu då. Mm. Och nu är ju smekmånaden, den är gjord nu, och Penneborn bara ett år kvar på kontraktet som ett exempel, och allting skruvas ju åt en aning nu. Absolut, så är det. Förra året så brukar jag väl skoja lite och säga att går det bra så tar jag äran, går det dåligt skyller jag på Håkan. Mm. Så att det kan jag ju inte riktigt göra nu, så att nu får jag ju stå pall både medvind och motvind. Så att, men det känns behagligt, det gör det, och kan vi fortsätta att spela den hockeyn och visa publiken här, så hoppas jag och tror att de ska komma tillbaka till oss och tycka om det vi gör. Så att det känns positivt. Mm, och du landar ju en del spelare som, vi tittar på Olofsson här då, Linus Johansson och som du har nämnt Otto, så det är killar som det kan finnas en hel del utveckling i. Bara ni ska se till och rigga detta åt dem lite grann. Jo, det är det vi har tittat lite på grann när vi tar in människor. Om man säger Linus har gått en lång väg, varit både allsvenskan och varit iväg utomlands och känt på saker och ting. Och Jesper har inte heller gått en spikrak väg. Ja, han var lite Linus, det är lite kung i Norge. Där, ja, som, precis. Det brukar ju kanske vara vägen ner då. Det brukar vara vägen ner, men för han var det vägen upp och sen komma till Djurgården och den avslutningen på säsongen som han hade. Så att jag och Linus kommer få ett ännu större genombrott här, det är helt övertygad om. Och det är vår uppgift att se till att killarna får den möjligheten och chansen. Sen vet vi att alla kommer inte lyckas. Så var det förra året också. Vi hade ju någon som kanske kom hit och hade lite tyngre. Så att, men kan man lyckas med de flesta så är man ju tacksam. Det är det. Så att, det är intressanta spelare allihop. Det är det verkligen. Och det är ju mycket saker i det här, träningsbiten också, barmarken och alltihopa. Jag vet ju det, jag ska inte säga någon namn, men jag pratade med en kille, eller jag pratade med flera här tidigare. För det var ju några år sedan så var det andra lag som ledde utvecklingen här när det gäller träning. Jag frågade väl någon som hade spelat i något av de här lagen, vad var det för någon skillnad på att spela i Färjestad och spela dem? Och de tränade hårdare emellan matcherna, tränade hårdare hela tiden. För Färjestad kanske tappar lite grann av den absoluta spetsen under säsongen, jag vet inte, men hur har ni resonerat runt den här biten? Ja, men vi har det är ju en viktig pusselbit. Det är en jätteviktig pusselbit, och där har vi väl investerat i både träningsutrustning, speciella cyklar, lite dataprogram, lite testutrustning och sådana bitar, plus att vi har anställt en fystränare på heltid, så att det har vi täckt upp och minska gapet. För kan det ha varit, det var ett gap då? Ja, men det var ett gap, absolut, det var det. Färjestad ledde inte utvecklingen. Färjestad ledde inte utvecklingen, och det gör vi kanske inte idag heller, men vi är på väg att minska gapet och vi vill uppåt, och vi har det. Jag känner ju det stödet och mandatet utav styrelsen och de ovanför mig, att kommer vi med förslag, tankar, idéer, så är de med på noterna på ett fantastiskt sätt. För att vi behöver utrustning, vi behöver lokaler, vi behöver komma i fatt. Och
det är vi på väg att göra. Så att, det känns viktigt. För det där hände ju, jag tror det var Thomas Rundqvist som var sportchef då, när han började anställa mer runt fysio som tog hand om medicinska sidan och allt och där. Och, men ni känner att ni har minskat gapet nu? Absolut, det har vi gjort. Och det, både på materialsidan och på medicinsidan har vi fantastiska människor. Så att, det börjar se ut som det ska göra. Det här ska ju ge en helhet då. Jag tänkte ju innan förra säsongen, om jag är tillbaka där, Färjestad kunde hamna någonstans kanske mellan plats 5 och plats 10. Det var med i det gänget, så man visste inte vart riktigt ni tog vägen då. Hur tänkte du när du tittade på laget och jämförde med de andra inför förra säsongen? Nej, så jag var ju så låg i fas. Ja, men jag var ju så ny också. Jag tänkte väl aldrig på att vi skulle vara där nere, utan jag såg nog att vi hade potential redan förra året att vara med där uppe och retas. Och det visade vi med eftertryck, allra helst i början där då. Så att, nej, jag är lite... Men det är över 50 matcher. Det är över 52 matcher som det ska vara så. Va? Så att, det är därför kanske vi tycker i år att vi har en lite bredare trupp, både på backsidan och på forwardsidan, så att vi kanske tål någon skada lite bättre i år. Nu hoppas inte att det blir några skador då, men det vet jag att det dyker alltid upp förr eller senare. Så att, det gäller att stå pall. Sen har du lärt dig lite grejer också. Jag vet ju det, Jonathan Dahlén var ju ute på marknaden där. Det erkände du själv, det tycker jag är starkt. Han var ju ute på marknaden i alla fall, och det har ju varit en underhållare om han har kommit hit. Hur nära var det då? Alltså, jag står ju där nere i FBK-studion och sa att förhoppningsvis så kan vi landa ett nyförvärv, och det lärde jag mig väldigt mycket av. Förhoppningsvis landa ett nyförvärv betyder att då är det klart. Så där ska jag lära mig att vara lite försiktigare. Men jag pratade jättemycket med Jonathan Dahlén. Hade Timrå haft det lite tuffare och inte haft möjligheten, då sticker jag ut hakan och säger att då hade han spelat i Färjestad BK. Mm. Men det är ju mycket sådana här saker som också har hänt i Färjestad här som man kanske har förstått. Det är ingen idé att kritisera. Supportrar har alltid rätt, låt dem tycka vad de vill och håll tyst. Mycket sådana här saker, så det känns som att ni är på väg. Ja, men jag tycker att det... Ni ser på nästa års målsättning alltså. Ja, men absolut. Så känns det ju. Så att jag tycker att, och det hör ju till. Jag har ju själv stått bredvid och tyckt och tänkt och ja, varför gör de inte så? Det är klart att folk ska få åsikter. Och jag är ju jätte tacksam att Färjestad BK berör på det sättet, och det har jag verkligen lärt mig. Den gången, det har jag sagt många gånger, den gången inte folk kommer kritisera eller bry sig, då, nej, men då är det ju färdigt liksom. Upp lappen. Ja, så att det är ju en dröm när folk kommer till jobbet på måndag morgon och pratar med sina kollegor, var ni på matchen i helgen, och det är ju jättehäftigt. Och i år, eller säsongen som gick, var det ju verkligen intresse, och det hoppas vi att vi ska kunna fortsätta att bygga, såklart. För då finns det inget bättre ställe att spela hockey på än här. Om vi tittar på truppen här då och börjar med målvaktssidan. Marcus Svensson, jag hade faktiskt förmånen att få intervjua honom här då när han kom, och det kändes som att det var en open-minded, det var en ödmjuk kille. Och hans bakgrund då, han var ju inte på någon vidare nivå för han var 27 år, och en sån kille kanske har lite större ödmjukhet och njuter lite mer utav att vara med och kanske kämpa mer för att hänga kvar också. Såklart, jag hade slått igenom som 17-åring, så kanske jag hade redan gjort den här resan när jag är 27. Var lite matt. Ja, så att det är väl därför han njuter så mycket och så vältränad och ja, fått varit iväg 2 år i Ryssland och skaffa sig rutin. De sista åren i Skellefteå så var de väl i x antal finaler och drog hem 1 eller 2 guld där, och han fick väl pris ett av åren som bästa målvakt. Så att Marcus Svensson kommer betyda mycket för oss, såklart. Jagad av Adam Werner som är en ung kille som har gjort det jättebra i Björklöven. Så att de två kommer komplettera varandra riktigt, riktigt bra. Då ska jag säga ett problem som jag har sett med Färjestad de senaste åren här, det är att man kanske inte har haft någon given etta. Nej. Och sen så har det varit byte, och det kan till och med ha varit byte i februari-mars. Mars, att någon har fått stå lite mer. Så att det har inte skapats den här tryggheten för den som är etta. Och jag ser att man får offra en kille för att man måste... Ja, men så är det ju. Och är det någonting du har tänkt på nej, men, hur, när det gäller målvaktbiten? Det är väl klart att Marcus Svensson är värvad för han är dunderetta. Att, han är dunderetta. Ja. Sen ska Adam Werner utmana. Ja. Och ja, visar sig att Adam är bättre och vi vinner hockeymatcher,
och vi står på torget och det är Adams förtjänst, ja, då är nog alla glada och nöjda. Så att, det kommer bli en kamp ändå, för jag vet hur seriös och noggrann och hur mycket Adam brinner för det. Och jag vet klarar sig oerhört bra i Allsvenskan också, i Björklöven som har mycket publik på matcherna, och han är ju ung också, ja. Så att, det har nog varit ganska tufft där uppe också. Bar Björklöven i många matcher faktiskt, så att han hade en fantastisk säsong och fått bygga lite långsamt där också. Så att, jag tror de kompletterar och redan hittar varandra ganska bra, trots att den ena är något äldre och den andra är lite yngre då. Titta på backsidan, 9 backar har du under kontrakt, men Anton Grundel, det blir... Vi får väl säga, det är väl inte något spikat någonstans åt vilket håll det lutar, men det är klart, har du varit borta sedan 24 oktober så är det ju, han är ju inte spelklar på långa vägar, så att det får ta den tid det tar. Nej, men nu har vi ju många här, nu har vi ju Anton, vi har Tollefsen, vi har Holtet, vi har Sanni. Det känns inte bra riktigt. Nej, det här är jättetråkigt. Det här måste Håkan ta tag i. Och det görs, vi ska göra lite tester här under säsongen redan i augusti, och det blir lite annorlunda när man då får hjärnskakningar, när man ska komma tillbaka och sådana saker. Så att det görs ganska mycket, men det är klart olyckligt när det blir så. Och när man då får sådana men så att det påverkar i vardagen, och då går det ju kanske inte att fokusera på att komma tillbaka till hockeyn, utan du måste ju fokusera på att komma tillbaka till ett normalt liv. Du nämnde förut Johan Ivarsson här, och han har ju lagt av någon open ice hit som man säger här, och Tollefsen var ju mästare där, Sanni var mästare där, men det slutar ju på ett jäkla tråkigt sätt här. Ja, och om man säger Tolles, det var ju på, till och med på träning var det väl, va? Och Anton, när han fick sin smäll, så var det väl egentligen ingen kraftig smäll mot huvudet, utan det var väl mer mot kroppen. Men där ser man att det kan ske idag, och det sker ju. De är så otroligt vältränade, det går fort. Förr i tiden fick vi använda hakningar och dra ner farten lite grann, men idag går det väldigt snabbt. Så att sen handlar det om respekten också, och det såg vi väl i slutet på säsongen, tycker jag, kanske i slutspelet när den respekten försvann. Det var väl några incidenter, och så får det inte se ut. Sen kan det bli olyckliga incidenter, men vi måste ha mer respekt för varann. Så det är förbaskat tråkigt att prata om att man är riktiga hedersmän här som har råkat ut för detta. Så är det ju. Det är ju de som kanske har störst passion för det. Vi vet ju Sanni och Tolle, de älskar ju att vara här. Ja, Holtet som gick varenda match. Ja. Oerhört viktig spelare för Färjestad. Men på backsidan här då kontrakt ett år på allihopa utom Wikstrand då, som har kontrakt nästa år, och man vet egentligen kommer NHL, va? Men ja. Jag tycker att det ser välbalanserat ut backsidan. Ja, men det tycker nog vi också. Tittar vi då på Jens Westin som kom in förra året som en late bloomer där och kamperade ihop med Virtanen. Virtanen visste vi inte så mycket om när han kom heller egentligen. Gjorde det galant. Och behålla Micke Wikstrand som är en av SHLs bästa backar såklart. Med ett VM-guld i ryggen, en bra sommar. Kommer bli ännu bättre. Han har ju spelat, han har visat att han klarar varje... Han var med i OS och var ju, laget var ganska bra. Ja. Han var med i VM-laget och då var ju laget... Ja. Riktigt bra. Ja, men addera en offensiv till honom också då? Jo, och jag tror att han kommer göra skjuta det. Mer. Skjuta mer, följa med mer i anfallet och hänga på. Jag tror att han har skaffat sig det självförtroendet och den auran kring sig så att han kan göra det. Så att han kommer bli än bättre. Sen tycker jag att Sebastian Eriksson gjorde en fantastisk säsong förra året, och kan han fortsätta på den vägen så ser det riktigt stabilt ut. Ilari kom in bra tyckte jag, hade en liten down där efter avstängningen mot Brynäs. Slöt upp bra i slutspelet och var den resen som vi vill att han ska vara från början i år också. Så att otroligt vältränad såg vi på bilderna som kablades ut här när de bärstockar. Men honom ville du ju ha naturligtvis, men då kom ju inte han in. Han spelade väl en match nere i Italien där och det kände jag under hösten att han kom inte upp. Han kom inte upp i den nivån han först mot slutet av säsongen. Nej, då var han lite chef i försvaret. Håller med. Jag tyckte att han började helt okej, men sen så dog det ut lite grann, eller ganska mycket. Och det kanske hade med att han inte var med här hela tiden. Så kan det ju vara, för det är trots allt skillnad att träna
nu kom ju han i slutet på september eller i krokarna där, så att det är klart det är 2 månader styvt efter då. Ja. Så att det är klart det sätter sina spår. Det går kanske. Inte att träna själv på det sättet. Inte på det sättet, det Nej. Blir ju svårt. Och det var ju det som vi var med om tidigare när vi fick en massa transatlanter hit. Ja. Det kom kanske med övervikt otränad och så vidare. Så är det. Så att, men det kan inte... Det han gäller. Räknar du som en stark PS? Absolut. Han kommer bli bra. Det kommer han bli. Så att, och det är 8 backar om vi då inte räknar Anton Grundel från början. Så kommer det vara lite tuffare konkurrens i år på backsidan. För att det är ju 7 som byter om. Så att är vi friska så är det ju en som kanske inte byter om. Mm. Men det är också någonting som det är viktigt att öka konkurrensen också nu. Absolut. Visst är det så. Få upp pulsen på träningarna. Folk vill vara med och spela. Alla vill ju spela. Mm. Forwardsidan här, om vi tittar på de 2 första linorna då, så har vi tappat Dick och Rasmus Asplund då, därifrån. Och Dick, underbar lirare. Rasmus hade jag gärna sett kvar ett år här för att visserligen var bra, men man har ju sett på honom något år före där han hade någon månad innan han fick en smäll där han var nog kanske en av ligans absolut topp 3, 4, 5 där han har till kroppen, men de vill åka. Jo, det kan jag väl förstå på ett sätt också. Där Rasmus då året innan när han kom hem från JVM, ja då flög han ju fram. Ja. Han var ju så fantastiskt bra. Han var nästan bäst i ligan då. Mm. Så att, under året var det väl lite upp och ner då. Det var det väl, men jag förstår att de vill ta chansen. 20 år nu och ja, ändå gjort ett par säsonger här i A-laget, fått prova på landslagsspel, så att ja, jag förstår Rasmus absolut. Mm. Men då ska du alltså täcka upp 2 platser i de översta kedjan. Men det känns som du har några fler som kan vara med där. Du har Alexander Johansson som du kan se som ett nyförvärv. Alex ska ju såklart göra en betydligt roligare säsong i år eftersom det varit väldigt tråkigt förra året med alla hans skavanker och skador. Det var ju inte bara en skada, det var ju någon sjukdom och någon annan grej också. Så att Alex hade en tung säsong, så att han kommer vi se mycket, mycket mer av. Men återigen, vi har fler som kan spela högre upp och kanske till och med en tredje, en fjärde lina som kan vara med och producera och leverera. Så att jag tycker nog att vi ser starkare ut så här års, ja. För det är inte riktigt byggt som kanske ett NHL-lag om vi säger det. Det är 2 klart offensiva och sen så jag tycker ändå att de här killarna som är nere i 3:an, 4:an också har offensiva kvaliteter. Ja men absolut, det tycker vi, och det tittar vi då på både Oskar Steen och Fabian Zetterlund, så har ju de varit med några år och nu kanske det är dags för dem att ta det Fabian klivet. Fabian Zetterlund, genombrott i JVM där. Ja, där kom det. Jättebra och Oskar Steen ser jättepigg och lärt ut och gjorde en jättebra camp i somras i Boston där, så att är de också inne och hugger då kommer det bli ganska trångt på forwardsplatserna, så att och det känns jättespännande, det gör det verkligen. Mm. Om du tittar på de andra lagen här då, Växjö är ju, det blir ju favorit. Det kan vara svårt att vinna 2 år i rad, för det räcker ju egentligen i det här spelet om du går från 100% till 99-98, ja, så vinner du inte. Och så tappar du kanske en sån som Elias som kanske var en av de bästa i serien då. Så det är klart, men Växjö kommer vara med, HV kommer säkert vara med, Frölunda har väl ett bra lag, så att det kommer bli tufft i år igen, det kommer det bli. Men det känns att ni går in med positiva vindar, men vi har den här, jag pratade ju med den här Larsson och Stefan Larsson och Pennerborg också, den här jättevarningen man får när HV vinner guld och sen så i play-in sen nästa år. Det gäller att inte tappa några trådar här. Nej, absolut. Och där, vi har pratat ett snack med laget häromdagen att förväntningarna, kraven är ju högre på oss i år. Som du sa, förra året alla tippade oss 5, 8, 9. Nu har de kanske lite högre upp, de som förstår sig på och kan. Och det är klart att folket i Karlstad vill ju att vi ska vara där uppe och kanske förväntas. Så att det blir ett annat tryck på oss. Men spelar du Färjestad så ska du faktiskt ha det trycket på dig. Vi ska vara där uppe. Så är det bara. Det är därför man spelar här. Om du tittar då här efter den här sommaren och det är ju inte träningsmatcherna igång riktigt, och egentligen man vet ju inte med träningsmatcher för lagarna är i olika faser, hur hårt ni kan ha kört hårt en vecka som möter ni Frölunda, så kanske inte de har lugget där i processen då, va? Men vad ska ni sätta för de mål tycker du för FBK? Nej, men vi ska vara ett topplag. Nu vet jag att grabbarna har haft ett
målsättningssnack nu när de har varit iväg och åkt flott ett par dagar och haft lite diskussioner. Men Färjestad ska vara ett topplag i SHL. Så är det bara. Det är därför vi bygger, det är därför vi jobbar och därför vi tar i handtaget där ute längs älven varje gång vi kliver in i arenan. Så att Färjestad BK ska slåss i toppen. Slåss du i toppen under serien, då ska du vara med och slåss om ett SM-guld också. Så är det bara. Mm. Och viktigaste spelare, de viktigaste spelarna, för jag tänker, hur gjorde du när du fick kvar Jocke Nygård här till exempel? Jag har ju följt honom hela karriären och han skapar ju nog oerhört mycket chanser i 20 överallt. Men nu har det börjat, det tar sin tid det här, och hur gjorde du när du, nej, men, höjde du lönen så? Nej, eller vad gjorde Jocke hade kontrakt, Jocke trivs väldigt bra i Karlstad. Men det finns alltid öppningar ju. Absolut. Hade han velat spela NHL så hade Jocke Nygård spelat NHL. Mm. Men han valde att stanna kvar hemma i Karlstad. Jag tror att han ser en möjlighet att spela fler landskamper, vara med på den nivån. För att spela Jocke som han är kapabel till, så är det en landslagskille och kanske även en VM-spelare. Så att Jocke är snabbast i serien. Gör sitt varje byte. Så att Jocke ska vi... Det är en stjärna. Jocke ska väl kanske bara veta om det själv också. Han är lite försiktig ibland och kanske inte riktigt tror på sig själv på det sättet. Men Jocke Nygård är en stjärna i svensk hockey och det ska vi tala om från. Och det har jag gjort. Nu ska jag plocka något av det mindre roliga förra året. Det var när vi mötte Skellefteå i CM, eller när vi åker ur det här. Mm. Och kändes inte riktigt förberedda för det som kom han skulle där. Nej, kan bara hålla med. Vi klev in i den kvartsfinalserien och kanske spela vanlig SHL-hockey, om man kan säga så. Vi spelar inte slutspelshockey. Det såg vi där nere. Det var ett krig och vi var inte riktigt förberedda och beredda på det. Så där lärde vi oss otroligt mycket. Det gjorde vi verkligen. Det tog, ja, efter två matcher innan vi var där. Ja, det... Så var det faktiskt. Så att hade vi varit med från början så hade det sett annorlunda ut. För sen kunde vi ju trots allt vara med och störa dem. Men på samma gång så hade ni ju, det har ju varit en nytt sätt att spela, nytt sätt att tänka och allting. Det kanske var nog mycket ukramat ändå. Ja, men det var det väl kanske. För sen... det har varit på tidigare säsonger här när vi åkte här om året, vi åkte ut mot Brynäs. Mm. Här i ett play-in till exempel. Då hade det jobbat så hårt med laget under året och det hade, ja, nytänning, ja. Samla möten och kör vi. Det fanns inget kvar kanske? Ja, men jag tyckte nog att vi kanske inte riktigt kom in rätt. Vi var kvar i serielunken och de tog oss lite på sängen där med att spela lite brutalare hockey helt enkelt, som inte vi var inte riktigt där. Och sen, man ska aldrig skylla på skador, alla har skador, men det är klart att det är jättetufft att ha den bästa målskytten i serien borta, den bästa passningsläggaren i serien borta. Det är klart att det sätter sina spår för alla lag, så är det. För det finns många att spela, tänk på Martin Johansson är ju en definitivt, Alexander Johansson med flera som... Det finns mycket, mycket mer i dem. Man har visat, titta på Martins handledsskott där, ja, det bara knapper till. Va? Och, du är på, känns som att du är på rätt väg lite grann. Ja, men det tycker jag vi är. Och jag håller med dig. Martin har ju allting. Han har en skridskoåkning, han har ett skott, han är fysiskt vältränad och allting. Så att, Martin behöver komma upp lite till också. Det ska vi inte hymla med. Så att, men det är flera av spelarna som det finns mer att ta. Absolut, det finns det. Det tycker jag. Och sen ska vi inte glömma heller Per Åslund, hemmakille. Så var det även under din tid att det kanske fick lite för lite cred i killarna som var lokala. Ja, men Åslund gör ju ett sagolikt arbete och kanske inte får den rubrikerna på det sättet. Men han täcker skott och han spelar boxplay och han är en hjälpgumma. Ibland spelar han center, ibland får han gå ut till forward. Så att han bidrar ju fantastiskt mycket i Färjestad BK idag. Det gör han ju. Så att, hur mycket har du tänkt på den här... septemberdagen här, den lördagen här när ni har HV71, pratar ni ofta om det under sommaren eller har ni det som satt upp någon lapp eller det då det... Nej, men vi pratar ju mycket om det. Jag sa det senast igår när jag var här och tittade på juniorerna, gick på is och sa jag det till någon kompis här att jag kunde gärna få skruva fram tiden till 15 september klockan 18 när pucken släpps, så att det hade varit trevligt om det var 14 september idag. Jag har ju varit med i Färjestad när man går in i en säsong som har varit
starten har varit oerhört viktig. Mm. Och han har ju varit 2 år här också i och med att ni har det nya spelsystemet. Mm. Ni var nya i ledning, men den känns inte lika viktig på det sättet. Den är viktig naturligtvis, men för att göra hela säsongen. Förr kunde man komma efter om man fick en dålig start och kanske inte kunde rädda upp det. Men det känns som ni har lite mer stabilitet nu i grejerna, va? Ja, det är möjligt, men ja, funderar inte riktigt så, utan jag vill nog att vi ska vara med från start. Mm. så att man känner det vill man ju alltid, såklart. Så att, men det är ju en parameter när du går in i säsongen. Ja. Om du går in med det förtroendet, ja. För när det gick från 12 till 14 lag, där nere behöver vi inte fundera på längre att det kan hamna i Allsvenskan som vi gjorde då på 90-talet. För dit är det en bit ner med era mått mätta, va? Ja, såklart. Det ska aldrig vara. Så att, sen men vet här man krävs väl aldrig. Det ju gärna topp 6 då? Ja, det är där vi ska vara. Vi ska vara ett topplag, så att vi ska inte snegla för mycket neråt. Absolut inte. Sen vet vi att det är tufft. Det är lätt att sitta här när solen skiner och säga att du ska vara ett topplag, men det är ju faktiskt 13 lag till som vill vara ett topplag. Mm. Om jag säger att topp 4 då? Perfekt, tycker jag också. Det är inget, där ska Färjestad BK vara. För ni kriar ju in i topp 6 nu senaste året, här, ja. Fast att det var lite kanske ibland, va? Ja, nej, men topp 4, absolut. Topp 4 och minst semifinal då? Topp 4, är du topp 4 i SHL då ska du vara i semifinal. Då ska du spela. Och då har du tagit 2 steg. Då ska du spela final. Mm, för då okej. Du tror det kan vara en final där? Ja, så spelar du Färjestad och om du är med där långt fram och har ett topplag och kommer då 3-4 i serien, då är det inget att bråka om. Då vill du spela final, och spelar du final så är ingen nöjd att spela final, då vill man vinna ett SM-guld. Och jag sa det till grabbarna här om dagen. En anledning till att jag står här, det är att vinna. Det är bara att vi ska vinna. Det är det viktigaste. Du har ju lagt många saker till pusslet här nu för att det är i sådana fall att det skulle kunna vara. Men vad är det enskilt viktigaste saker för att vi ska ta det där sista steget och kunna spela om ett guld igen? Nej, men i den här stan, för det var ett tag sedan. Ja, det var ju ett tag sedan. Jag satt själv på läktaren då 2011 när man vann. Sen var det ju final 2014 då. Men det vill jag. Man måste ju ha lite matjord i fickorna och ha alla friska och hela. Sen måste ju ha ett spelsystem som vi är på väg att hitta. Du måste ha en offensiv, men du måste även kunna täppa till bakåt. Då. Förra året hittade vi offensiven. Vi hade ju folk i både topp på målligan och poängligan och assistligan, vilket var länge sedan Färjestad hade. Så det måste vi fortsätta att utveckla och täppa till i bakre leden i defensiven helt enkelt. Mm, för det känns som att hela organisationen har tagit ett steg här, så att absolut. En final känns ju för mig, då går det fortare än vad jag tror, men en semifinal i alla fall ska jag. Ja, nej, men absolut, och är du där framme och hugger så vill du ju, ingen här är nöjd att åka ur en kvartsfinal eller åka ur en semifinal, utan vi vill ju, jag sätter gärna på mig den där guldfärgade hjälmen. Och så lite mindre jobb under vintern då kanske? Ja, det hade ju varit skönt, men det vet vi att det kommer ju bli en del ändå. Peter Jakobsson, general manager Färjestad BK. Stort tack för att du tog dig tid och lycka till er under vintern. Stort tack för att vi fick komma. Tack, tack. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. O'Learys Karlstad Event Center, premiär den 15 september.